inte är någons fel. Har du någonsin blivit drabbad av något som någon borde göra något åt? Något som borde förändras? Ja, idag ska du få höra om en person som bara fått nog. Det här är Mombasa. Han jobbar som sanerare inom byggbranschen. Men nu är han så irriterad. Mombasa är irriterad över en sak som hände honom häromdagen. Häromdagen hade Mombasa ett jobb på ett lager i hamnen som brunnit. Som sanerare jobbar han ofta i fuktiga och mögliga lokaler. Men det här var värre än vanligt. Ett rent skitgöra efter att brandkåren varit där och blåst in vatten under flera veckors tid. I den sörjan ska han jobba. Företaget snålar med att ge honom vettiga skyddskläder. Med sin lön har han inte råd att betala det själv. Mombasa är så irriterad på att företaget utsätter honom för en ohälsosam arbetsmiljö. Någon borde se till att arbetarna får vettig skyddsutrustning. Och här har vi den skyldige. Någon. Just det. Någon måste man ju skylla på. Nu ska någon äntligen ta ansvar för det Mombasa blivit drabbad av. Ja, men hur ska det gå till? Någon har alltid en lösning på problemet. Någon har en maskin med sig. En mixer. Så nu ska vi alltså mixa ihop en lösning på Mombasas problem. Först var det här med de dragiga lokalerna. Och så mögel. Och sen hade vi all fukten. Och så dina dåliga stövlar som läcker. Till sist så kryddar vi med det viktigaste av allt. Punch! Någons nya morf-elixir. Den ultimata lösningen på alla dina problem. Ja, nu ska vi se vad någon kan få ihop för lösning av allt det här. Ja, här har vi nu gjort en mix av problemet. Varsågod att drick. Men hallå Mombasa, du ville väl ha en lösning, eller hur? Ville du inte ha vettiga skyddskläder? Det var ju det du ville. Drick då, så ska du se att lösningen kommer till dig. Definitivt bra arbetskläder för att jobba i fuktiga miljöer. Lösningen blev inte riktigt vad Mombasa hade hoppats på. Räkna inte med att det är någon annan som har bästa lösningen. Var själv den förändringen som du vill se. Tryck på gilla-knappen och dela klippet med andra. Har du egna saker som du irriterar dig över som behöver förändras? Gör din egen någon-film. Bästa filmen vinner fina priser. Initiative of Change. Var den förändring som du vill att världen ska bli.